Next Look Women's Wear, Fashion Trend Styling för vår sommar 13. En av två böcker per år, och vi tänkte bara visa vad en sån här bok kan innehålla. Förstås en sammanställning av de viktigaste trenderna för säsongen. Där man tittar på inspiration, man tittar på catwalken, man analyserar key shapes, man går ner i detalj med högfokuserade bilder, lite kik på accessoarer, lite tanke också kring skönhet och färgerna. Därefter går man in i stylingen på det viset. Tittar vi på nästa tema, style and inspiration, i den minimalistiska stilen med sina key shapes, detaljer, de härliga accessoarerna, hår och makeup, färgskala med Pantone referenser TCX, detaljer i material och styling och så vidare. All styling ligger samlat på en DVD längst bak, så man kan arbeta med dem och ladda ner dem, och de är skapade i Adobe Illustrator för dig att använda vektoriserat. Vi rekommenderar varmt 2 gånger per år Next Look för damer.